privilegium att bara kunna åka till New York och bara, åh, tjena, fan vad nice. Och sen ta hem det och bara börja göra sin egen grej med det. Och det är väl där, liksom, vad gör vi av det, som har blivit den stora frågan för oss. I'm sexy. För mig handlar det om att gå mot det normativa, homogena. I'm sexy. Och liksom göra plats för dem som inte får ta den platsen, som är helt givet för andra. I'm selling it, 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 'cause I'm sexy.